Ja, man undrar ju om den ena handen inom denna grön vänster vet vad den andra gör. Eller om det bara är som så att man egentligen bara vill försvåra för resor och rörlighet. Och då har man ju lyckats, det får man ju säga. Du lyssnar på Stockholmspodden. En podcast av Moderaterna i Stockholms stad och län. Hej och välkomna till veckans avsnitt av Stockholm podden. I dagens avsnitt så har vi med oss en person som verkligen brinner för Stockholms kollektivtrafik och det är ju viktigt att man gör just nu med tanke på vad som händer. Välkommen Kristoffer Tamsons. Tack så mycket. Ja, det här ämnet har vi tagit upp förut men vi kan inte låta bli att ta upp det igen eftersom det är så otroligt angeläget och det händer så otroligt mycket inom kollektivtrafiken. Kan du berätta kort, vad är det senaste som har hänt där? Ja, det senaste som skedde var ju att precis här efter sommaren när folk skulle tillbaka till jobbet igen så drog Socialdemokraterna och deras stödpartier i regionen in var sjätte buss i Stockholms innerstad. Ja och vad får det för konsekvenser? Jag menar var sjätte buss, hur mycket är det? Ja var sjätte buss det är ju 16% av all busstrafik i Stockholms innerstad som man ju nu har plockat bort. Där man har lagt ner busslinjer och glesat ut. Och tillsammans med det man redan har genomfört runt om i länet så innebär det nu ju att ett busslinjer, fått kraftigt nedskuren trafik runt om i län och stad och över ett tjugotal busslinjer har lagts ner helt. Och det här får ju jättekonsekvenser för jättemånga människor på ett sätt som vi moderater tycker är helt oacceptabelt. Ja, precis. Det borde ju drabba väldigt många som ska till jobbet, som ska till skolor, som ska till fritidsaktiviteter, ja, nöjen, allt möjligt. Och det mest anmärkningsvärda då, om man får säga så, är väl att vallöftena snarare var det motsatta från den här majoriteten i Region Stockholm. Ja, absolut. Jag tror att vi har många moderater som mötte både sossar och miljöpartister och vänsterpartister och centerpartister och allt vad de nu heter som lovade mer, bättre och billigare. Och precis tvärtom har det ju blivit som du säger. Det har blivit mindre, sämre och och dyrare. De är inte bara att dra ner på trafiken utan de höjer ju också biljettpriserna. Och det innebär ju att stockholmarna har på många, många år inte haft en så dålig kollektivtrafik som man har nu, men samtidigt inte heller en så dyr kollektivtrafik som man har nu. Och det är ett brott som är, är, skulle jag säga, av, av närmast astronomiska mått kontra till, till hur det brukar se ut när det gäller hur politiken fungerar. Och det tycker jag de ska ställas till svars för och det tycker jag också att väljarna måste få veta vad som nu händer. Därför att det finns många som undrar, vem är det som styr egentligen? Vad är orsaken till detta och vad är det egentligen som har hänt? Och vi moderater måste vara konsumentupplysare, därför att ingen annan tar på sig den rollen annars. Och varför gör de så här då? Ja, det här är ju en, är ett direkt resultat av en politik som lovade allt till alla och som ju sjösatte ju både stora experiment inom kollektivtrafiken, inom sjukvården. Man har ju sprett iväg en miljard på socialiseringsexperiment i sjukvården för att nämna ett exempel. Och samtidigt så har man ju lekt med taxorna och lekt med olika typer av JIPO-satsningar i kollektivtrafiken. Och samtidigt så frossar man ju i konsulter och byråkrater i centralt i regionhuset. Och summan av allt detta innebär att pengarna ju just nu rinner ut ur regionhuset. Skattebetalarnas pengar, resenärernas pengar, patienternas pengar. Stora hål har uppstått och då gör ju sossar som de alltid gör. Då höjer man skatten och så skär man ner på det som är kärnverksamheten för man klarar inte av att styra upp det som man är satt att sköta. De menar ju också att antalet kollektivtrafiktrafikanter har minskat så mycket så att man måste anpassa kollektivtrafiken till den här nya nivån. Vad säger du om det? Ja, det är ju intressant att se att ju, Stockholm som ju har haft en kollektivtrafik som rankats som näst bäst i världen med ett kraftigt ökat resande över tid. Vi återhämtade oss de första åren snabbast efter pandemin. Nu står vi däremot i en situation som innebär att sedan sommaren hösten 2022 så har kollektivtrafikresandet i Stockholms län inte ökat ett dugg utan snarare ju ja, minskat lite grann till och med. Och jag vill ju inte påminna er vad som hände någon gång där hösten 2022 men det kan ju ha varit som så att vi fick ett nytt styre. Och samtidigt som övriga delar av Sverige medelstora städer, mindre städer, övriga delar av Europa, Norden, våra nordiska huvudstäder har ökat sitt kollektiva resande kraftigt. Genom rätt prioriteringar, rätt politik så ser vi hur det nu inte bara står och stampar i Stockholm utan hur det faktiskt minskar. Och det är ju ett direkt resultat av en politik som satsar fel, som slösar pengar och som skär ner på trafiken på ett sätt som innebär att människor inte kan lita på den. Och det finns en gammal sanning som jag tycker är viktig i detta om jag får bara lite kort lägga ut orden och det är ju att kollektivtrafik den går hand i hand med en gammal idé som heter att utbud föder efterfrågan, det vill säga Utvecklar man kollektivtrafiken, inrättar du en ny busslinje som möter människors behov, ja då ökar ju också resandet med kollektivtrafiken. minskar du utbudet, det vill säga att tar du bort kollektivtrafik som människor behöver, glesar du ut kollektivtrafiken så att människor inte kan lita på att den finns där när man behöver den, ja då minskar inte bara resandet där när det gäller just den indragna trafiken utan då minskar också resandet överlag för att den generella känslan då blir att jag kan inte använda, inte lita på kollektivtrafiken utifrån mina varas behov. Och det är precis det vi just nu ser. Detta tillsammans är ju också med att det finns en gammal sanning som heter att det viktigaste för SNR är att kollektivtrafiken är hel, att den är ren, att den är snygg, att den är trygg, att den är punktlig. Och vi kan ju även se på de delarna att det slarvas med både trygghetsarbete och med städning. Och vi kan se hur det slarvas med tillförlitligheten och punktligheten och annat. Och allt detta, allt detta haveri innebär ju att människor känner att den här kollektivtrafiken som jag har byggt mitt liv kring som jag har bosatt mig utifrån eller sökt ett jobb utifrån, valt en skola utifrån, den fungerar inte längre. Och då väljer människor andra alternativ. För människor är inte dumma. Man vill ta sig fram, man vill resa och man vill röra sig. Och man väljer det bästa alternativet för att kunna göra detta. Och finns inte längre bussen, finns inte längre tåget och tunnelbanan där, ja då tar man andra alternativ. Och det är det vi just nu ser. Ja, Anton Fendert då som är trafikregionråd, han har ju till och med uttryckt att man inte kommer att kämpa för att få tillbaka trafikanterna, utan man har i princip gett upp eller man offrar kollektivtrafiken helt enkelt. Ja, han sa ju det i ett väldigt konstigt uttalande för att vara miljöpartist får man väl säga. Då sa han ju, vi vill inte lägga pengar på att försöka få tillbaka resenärer i Stockholms innerstad. Och om man ser och vet med sig då att där kanske kollektivtrafiken, den är viktig i hela länet, men där är den kanske allra mest viktig. För där har man ju också reglerat och förstört för människor som behöver bilen och sagt att ta kollektivtrafiken istället. Samtidigt som man då drar in kollektivtrafiken, kanske kraftfullast där innebär ju att man undrar ju om den ena handen inom denna grön vänster vet vad den andra gör. Eller om det bara är som så att man egentligen bara vill försvåra för resor och rörlighet. Och då har man ju lyckats, det får man ju säga. Men att också då säga att man inte ska satsa överhuvudtaget på att vinna resenärer. Då undrar man ju vad ska kollektivtrafiken vara till för? Ska den vara till för politiker att använda som lekstuga eller ska den vara till för resenärerna? Vi moderater är ju jättetydliga och vi säger ju att kollektivtrafiken ska vara till för resenärerna. Den ska vara till för resor och rörlighet, utveckling och tillväxt i Stockholmsregionen. Och politiker ska undvika att lägga sig i och leka lekstuga med kollektivtrafiken därför att det brukar ofta sluta med förskräckelse. Man undrar ju lite hur de har tänkt sig att folk ska ta sig fram. Det är ju väldigt mycket folk då som ska förflyttas utan kollektivtrafik och utan bil. Ja, och då finns vi väl bra exempel på detta också. Det är ju den här fantastiska lösningen med tillfällig bussterminal vid som ju innebär att människor får gå någon kilometer mellan buss och mellan tunnelbana dagligdags när man ska pendla in till stan från Nacka, Värmdö. Det kanske är det som är idén då, att vi ska gå istället eller promenera istället. Men det vill jag också säga att så, även om jag är en varm anhängare av att man ska kunna, att man ska borde kunna gå och röra sig till fot i stan så är det kanske inte riktigt den lösningen som vi alla ser framför oss. En stressig morgon när vi ska ta oss till jobbet och skolan att vi ska behöva gå ett eller ett par kilometer för att vi inte kan lita på kollektivtrafiken. Men ja, man en undrar. En påtvingad folkhälsoinsats där ja, exakt. innan jobbet. Ja precis och så tar vi och pajar några rulltrappor också så blir det lite trappträning också. Nej det är ju jättekonstigt allt det som nu sker och jag tror bara det där i grund och botten handlar om dels såklart en värderingsmässig del. Alltså det här är politiker som ju sätter ett egenvärde i att reglera och styra och ställa över saker och ting men samtidigt har de inte förmågan att göra detta och då blir det en kombination av politiker som är klåfingriga men politiker som inte kan och politiker som bedriver en politik som satsar fel och gärna sprätter iväg både skattebetalarnas och resenärernas pengar på dumheter och kvar står ju tyvärr då många gånger ju resenärerna med konsekvenserna av den politiken och väntar på en buss som inte längre kommer och nu är det liksom sommar ska vi komma ihåg men snart så kommer det bli liksom ruggigt väder och det kommer bli minusgrader och då kommer ju den här politiken, den här nedläggningspolitiken av kollektivtrafiken att kännas ettervärre värre för stockholmarna. Och därför är det också så viktigt att säga att vi finns ett alternativ och det är ju moderaterna. Vi har ett alternativ till denna eländespolitik. Ja, och jag tänkte precis säga det, för det är ju liksom, det är inte enkelt, men det är ju enklare om man sitter i opposition och så, så har det ändå varit svåra ekonomiska tider och så vidare. Kan vi verkligen säga, skulle vi ha gjort annorlunda, vad skulle vi ha gjort annorlunda? Vad hade skillnaden varit för stockholmarna med en moderat styre i Region Stockholm? Ja, dels har ju vi visat att vi kan det här hantverket som heter kollektivtrafik. Alltså under vår tid så byggdes kollektivtrafiken ut, vi gjorde rekordsatsningar på den. Allt var inte perfekt, men vi knuffade den steg för steg och rätt håll på ett sådant sätt som innebar att resenärerna var rekordmånga, resenärerna var rekordnöjda eh, och samtidigt så ökade biljettintäkterna kraftigt och resandet ökade. Och vi rankades ju av internationella bedömare som den stad, region i världen som hade Näst bäst kollektivtrafik, alltså näst bäst kollektivtrafik i världen. Så vi har ju visat att vi kan hantverket, men det är ju som sagt var historia och då är frågan precis som du säger, vad hade vi gjort istället här och nu då? Ja, dels hade vi ju gett kollektivtrafiken ekonomiska förutsättningar att kunna återhämta sig och vinna nya resenärer efter pandemin. Vi hade sagt nej till taxiexperiment, Det hade räddat hundratals miljoner av kollektivtrafikens budget som nu rann iväg på de här ofinansierade experimenten. Vi hade sagt nej till gipposatsningar som nya diesel och istället sagt låt oss upprätthålla den trafik som finns. Vi hade sagt nej till att ta bort reklamintäkter och därmed räddat pengar till kollektivtrafiken som nu har försvunnit. Och vi hade ju omvänt också ju tydligt markerat att vi genom omdisponeringar och prioriteringar en ansvarsfull taxipolitik men också ansvarsfulla prioriteringar i regionens centrala ekonomi hade kunnat tillföra kollektivtrafiken 800 miljoner mer än vad vänsterstyret har i sin budget bara i år. Allt detta sammantaget hade ju inneburit att kollektivtrafiken hade haft ekonomiska muskler att rulla och rulla vidare under en känslig återhämtningsfas och till och med kunna göra vissa nysatsningar för att locka fler resenärer. Tillbaka då till det som vi sa här alldeles nyss, så att frågan är ju den hur och på vilket sätt får man fler att vilja resa med kollektivtrafiken? Är det genom att skära ner på den, göra den mindre pålitlig Kommer det att öka biljettintäkterna? Nej, då har vi kvitto på att det är inte är fallet. Genom att låta den vara någonting som utvecklas, någonting som man kan lita på, någonting som ju har resurser att kunna liksom fortsätta rulla. Ja, det ökar resandet, det ökar biljettintäkterna. Och det där har ju varit vägvalet. Och tyvärr så slog ju vänsterpartierna med socialdemokraterna och miljöpartiet i spetsen in på den här nedskärningslinjen. Men vi moderater är motståndare till den. Och det ska vi vara väldigt tydliga med att säga. I vårt Stockholm så ska kollektivtrafiken utvecklas, den ska inte avvecklas så som nu sker. Ja och vi har ju faktiskt satt igång lite kampanjande i frågan och vi har ju sett ett sällan skådat intresse får man säga. Dels av våra egna aktiva som var väldigt snabba ut med stora luntor med flygblad och sånt och träffa massa resenärer, inte minst vid Slussen. Det var ju nästan så att folk stod och väntade på att få en sån lapp från oss och det, är ju inte, det har ju inte helt och hållit i vanligheten eller vad säger du? Nej, och det har varit helt fantastiskt jag har hört tycker jag. Och stort tack till alla som har varit ute och kampanjat i den här frågan i stad och i län. Det är så viktigt och det gör sån skillnad. Dels att påminna vilka det är som styr, dels att påminna vad som nu sker i nedskärningar av kollektivtrafiken som saknar historiskt motstycke, men också för att påminna väljarna om att det finns ett alternativ. Och det är jättemånga människor där ute som är förbannade, som söker svar, som söker ett alternativ. Och är vi moderater där, jag då vinner vi deras förtroende och precis som du säger, jag har ju själv varit ute och kampanjat bland annat vid Slussen ska jag säga och det var ju ett fantastiskt gensvar. Jag var i Solna också här om veckan och, och deltog i en demonstration mot nedläggning av busstrafiken där och det var alltså hundratals människor som mötte upp. Förbannade på Socialdemokraterna, förbannade på vänsterstyret och allt detta, absolut, det finns en frustration och en ilska och det är ju synd att vi ska ha det i liksom ett Stockholm som vi vill ska vara optimistiskt och tro på framtiden. Men det det är ett gyllene tillfälle för oss att faktiskt också ta ett kliv framåt och säga att vi är det positiva alternativet. Det är med oss som Stockholm ska kunna resa och utvecklas och det är med oss som kollektivtrafiken ska kunna det är en del av människors vardag där den idag faktiskt rycks ifrån dem. Det finns ju väldigt många också som har skrivit under det här uppropet som vi har om att bevara bussarna. Den här veckan har vi ju också rullat ut en kampanj. Så den som är framförallt i innerstan så finns det på ett antal bussbaksidor en enorm bild på bussens bästa vän. Och det är du, Kristoffer Damsons. Varför ja. är du bussens bästa vän? Hur ja. känns det att se sig själv i dessa tre meter stor på, på bussbaksidorna? Ja, det känns ju lite pirrigt såklart och det är man väl kanske inte helt van vid. Men det är ju en, kanske en viktig påminnelse och inte en påminnelse om att jag på något sätt då skulle utgöra någon speciell person när det gäller att vara bussens bästa vän. Men däremot så är jag ju företrädare för det parti som är bussens bästa vän och det är ju värt att komma ihåg. Sen är jag ju gruppledare för Moderaterna i, i regionen som ju har ansvar för kollektivtrafiken och så, så det blir ju jag som då får vara affischpojken utåt. Och no, kanske jag är inte den vackraste, men, men förhoppningsvis så är jag någon som kan påminna människorna om att här fanns och finns ju en företrädare och ett parti som ju faktiskt står upp för kollektivtrafiken och andra sviker den. Och det är väl det som den här kampanjen är till för att påminna lite grann om. Med en blinkning såklart kring kanske tidigare kampanjer på bussar som en och annan kanske kommer ihåg men också med en viktig påminnelse om att faktiskt försöka vara optimister i en tid där så många är pessimister. Att vara det positiva alternativet när så många tycker att det som händer med kollektivtrafiken är negativt. Och det är ju det det här handlar om. Att vi moderater ska räta på ryggen, vara stolta över att vi är inte bara bussens utan kollektivtrafikens bästa vän. Och därmed är vi också ju Stockholm och stockholmarnas bästa vän. Kollektivtrafikpartiet kanske rent av. Ja, absolut så. Den som någonsin har trott att det skulle vara någon miljöpartist eller någon sosse som skulle bry sig om kollektivtrafiken har ju nu förhoppningsvis fått sig en rejäl näsbränna och det finns säkert en och annan som röstade grönt i valet men som nu ser rött och det är ju de som vi nu ska ta hand om och säga att välkomna till moderaterna. Det är hos oss som vi slår vakt om kollektivtrafiken och ger den kraft att växa och utvecklas. Jag tycker nog ändå att du, du kan ta åt dig av det här bussens bästa vän för att du har ju ett motsatt track record kan man säga. Naida Hadzialic som under sina två år bara har lagt ner kollektivtrafik medan du under din tid byggde ut den, såg till att den var snygg och trygg och eh, att fler åkte helt enkelt. Men du, vad, om vi tittar framåt här nu då, vad är de viktigaste stegen? Vad är det man egentligen skulle behöva göra för att bygga en modern och hållbar kollektivtrafik i Stockholm och inte göra som det nuvarande styret håller på med? Ja. Det enkla svaret är att rösta bort dem och göra det så snart som möjligt. Det behövs ett nytt styre i regionen och jag tror att många stockholmare, både när det gäller kollektivtrafiken och sjukvården nu, ångrar sig. Man har inte bara fått liksom kraftiga nedskärningar i kollektivtrafiken och socialiseringar inom sjukvården som innebär att tillgängligheten och valfriheten och kvaliteten nu kraftigt minskar och köerna ökar, utan man har också fått en höjd regionskatt. Den är nu i särklass högst i Sverige, regionskatten i Stockholm. Allt detta sammantaget är ju resultatet av en misslyckad social demokratisk vänstersväng. Så det första man ska göra det är ju att påminna människor om att rösta rätt och att rösta rätt i Stockholm det är inte att rösta rött utan det är att rösta blått. Och med det som grund såklart så kommer det ju vi moderata kunna bedriva en politik som handlar ju om att prioritera regionens kärnuppgifter. Det har Sveriges rikaste region råd med att både satsa på kollektivtrafiken och samtidigt satsa på sjukvården. Vi har möjligheter att bedriva en ansvarsfull politik som också innebär att vi ju slår vakt om den kollektivtrafik som finns så att den ska kunna fortsätta rulla men också ställa oss frågan, inte hur ska den avvecklas och bli sämre och glesas ut och läggas ner utan hur och på vilket sätt ska vi kunna göra kloka och ansvarsfulla satsningar steg för steg för att göra kollektivtrafiken ännu bättre. Inte genom att lova allt till alla, därför att det är inte är vår linje, utan genom att föra en ansvarsfull ekonomisk politik och att adderat till den en prioritering av regionens kärnuppgifter sjukvård och kollektivtrafik och genom att faktiskt fortsatt arbeta framåtlutat med att upphandla i konkurrens att bejaka reklamintäkter och intäkter från butiker och lokaler i anslutning till kollektivtrafiken genom att på olika smarta sätt ju försöka bedriva kollektivtrafiken bättre med att använda ny teknik och AI och digitaliseringsmöjligheter och en lång rad andra sådana här saker. Vi har ju en stor reform agenda som vi ju bara väntar på att sätta i verket. Den skulle kollektivtrafiken behöva nu. Det är en sak som står klar. Är du otålig? Absolut så. Jag är både otålig men jag är också optimistisk inför framtiden. Nu har de haft några år på sig, de här vänstermänniskorna och det har ju slutat med en förskräckelse och det kommer inte bli bättre. Så vi måste också vara, tror jag, just optimisterna. Alltså vi ska inte bara deppa och säga att nu går allting åt skogen utan vi måste vara de som rätar på ryggen och säger att vi är det positiva alternativet. För att vi är de som tror på framtiden och vi har framtidens idéer för att kunna bygga morgondagens Stockholm på ett smart och bra sätt som de bejakar både hållbarhet och tillväxt och på ett sätt som ju framförallt ser till människors möjlighet att resa, att röra sig, att mötas. Därför att det är genom resor, rörelser och möten som alla samhällen utvecklas och det gäller framförallt storstadsregionen som Stockholmsregionen. Har du fått någon tumme upp tillbaka från din på din bild? På ja, sätt. jo det har jag fått. Inte bara från nära och kära utan det har jag ju faktiskt också fått från eh, en och annan eh, på stan som ju kanske känner igen mig. Eh, någon som kanske kände igen mig tidigare men en del andra. Jag ska faktiskt avslöja en liten hemlighet förut. Det var när jag var på väg för, på lunch häromdagen vid regionhuset så ställde sig faktiskt ett pensionärspar upp och gav mig en spontan applåd. Och det kanske är ett uttryck för att någonting som vi moderater just nu gör i vår politikutveckling, i vårt sätt att bedriva opposition mot vänsterstyret och i vår vilja att vara det optimistiska alternativet gör rätt. Och vi behöver mer sånt tror jag. Därför har vi mer sånt, ja då kommer vi kunna möta väljarna med tillförsikt i nästa val. Ja, och nu har ju de ett trist facit här efter två år. Vi går ju in här i, i halvtid snart och det är ju, vi nämner i, i vår kampanj och så att det är 22 busslinjer som man helt har slopat i Stockholms län. Det är 90 linjer som har fått reducerad trafik i länet och det är en av sex bussar i Stockholm innerstad som man har plockat bort helt enkelt. Kommer det mer framöver? Eller liksom, och har vi lyckats bromsa någonting eller är det liksom storsläggan här som, som kommer vi även framöver? Ja, vi har ju lyckats att ju stoppa nedläggningen av vissa bussar, men de har ju då fått minskad turtäthet istället. Det ska vi ju, ju för sig då vara stolta över, men inte nöjda, därför att vi vill ju inte vare sig att vi ska lägga ner busslinjer eller glesa ut dem så som nu sker. Så här fortsätter ju kampen och arbetet och precis som du säger, är det över nu då? Och då är ju svaret på den frågan, när man tittar på hur ekonomin ser ut och utvecklas i, i regionen och inte minst i kollektivtrafiken under Socialdemokraterna, tyvärr inte fallet. Utan tvärtom så verkar det ju som om det är mer som väntar. Alltså vi har ju sett hur SL blöder pengar fortsatt för att resenärerna inte kommer tillbaka, inte vill resa med kollektivtrafiken. Då minskar biljettintäkterna och då är vi inne i den här onda spiralen som vi moderater har varnat för. Så om det här fortsätter som det nu ser ut att göra, ja då väntar nya stora underskott, kanske uppåt miljardunderskotten eh, i kollektivtrafiken. Och eh, om vänstern får sin vilja igenom, ja då är det ju fortsatt planekonomi man ska använda för att liksom försöka råda båda på detta och då blir det inte bara som att sätta ett Kalle på en blödande pulsåder utan det de nu gör i praktiken är ju att de ju mer eller mindre tror att man ska kunna liksom genomföra vad vet jag, en svår operation med, genom att använda en köttyxa och det tror inte jag riktigt är rätt väg framåt. De måste bort från makten därför att med mindre så kommer vi inte kunna vare sig rädda eller utveckla kollektivtrafiken i länet. Och vad säger du om din motsvarighet, Aida Hadzialic, att hon säger att det, det handlar om regeringen, att regeringen inte har gett regionerna tillräckligt mycket pengar? Ja, och precis. Det där är ju lite roligt. För före valet så sa Socialdemokraterna att allting var regionstyrets fel och nu när de själva sitter vid makten och det är ett, värre med både skatter och kollektivtrafik och sjukvård. Ja, då är ju allting regeringens fel. Så det är i Socialdemokraternas värld så är det alltid någon annans fel, men det är aldrig deras eget fel och framförallt är det inte deras fel när de är ansvariga och sitter och styr. Och det vill bara konstatera att liksom det är ju ett undflyende och svagt ledarskap som kommit till uttryck på så sätt. Regeringen har skjutit till pengar, miljarder ju i extra statsbidrag till regionerna också till Region Stockholm. Regeringen har ju gjort väldigt framåtriktade satsningar när det gäller att liksom komma regionerna till stöd, inte minst Region Stockholm till stöd när det gäller att kunna investera och utveckla kollektivtrafiken. Så nej, det, och dessutom ska jag säga att regeringens inflationsbekämpning ju kraftigt nu ju stärker regionernas ekonomi, så också Region Stockholm. Och då talar vi mångmiljardbelopp. Så nej, regeringen är inte problemet. Regeringen är de som snarare än du har skapat ett ljus i mörkret, skulle jag säga. Både när det gäller regionernas ekonomi, men också när det gäller stockholmarnas ekonomi. Men som sagt var, även sånt tyvärr kan ju rinna iväg och slösas bort och det är tyvärr under socialdemokratisk ledning som vi inte borde ha så Aida Hadzialic må försöka skylla på någon annan men ansvaret är hennes ingen annans och skulle hon sköta Region Stockholm som nu Sverige sköts ja då skulle vi inte ha de här problemen. Ja, och avslutningsvis, vad är ditt budskap till de här som står här nu kanske så snart i blåsten och, och väntar på bussen eller går de här 800 meterna eller vad det är från Slussen till eh, sin Nacka-buss? Eh, finns det någonting hoppfullt att säga till dem eller vad är budskapet? Det är bara två år kvar till valet, det må verka lång tid, eh, men glöm inte bort vem det är som styr, vem det är som är ansvarig för detta elände. Se till att rösta bort dem, se till att rösta på Moderaterna i nästa regionval. Vi lovar, att vara inte bara bussens bästa vän utan också din bästa vän. Och vi lovar att Borde se till att sänka skatten i regionen och prioritera kärnverksamheterna sjukvård och kollektivtrafik. Vi har gjort det förut, vi vill göra det igen. Vi har lärt oss också av våra historiska misstag. Vi gör just nu vår hemläxa och vi vill stå för det optimistiska alternativet till Stockholmspolitiken. Så rösta på oss så lovar vi att stoppa nedskärningarna, att återställa den nu nedlagda trafiken och att satsa positivt på framtiden. Tack så mycket för att du kom hit, Kristoffer. Tack så mycket. Tack för att ni har lyssnat. Glöm inte att prenumerera på podden för att inte missa när nya avsnitt släpps. Om du vill komma i kontakt med oss och tipsa om något du vill höra i podden så kan du mejla oss på stockholm.moderaterna.se.